Hej där och välkommen till den här föreläsningen som kommer att handla om filosofi under 1900-talet fram till idag. Mitt namn är Marcus Henriksson och jag är utbildad SO-lärare. I den här föreläsningen så kommer vi att titta på hur filosofin utvecklades under framförallt 1900-talet. Vi kommer kolla på några framstående filosofer, däribland John Rawls, Peter Singer, Martha Nussbaum, Sheila Benabib med mera. Men låt oss börja med Michel Foucault, som enligt många då skulle vara den personen som skapade en sorts idéströmning som kallas för postmodernismen. Enligt Foucault då så är det så att alla som säger sig veta något eller ha någon form av absolut sanning måste bekämpas. Därför så kan man säga det att han är väldigt inspirerad av Sokrates och Descartes, i och med att de hade liknande tankar och idéer. Och Foucault, han formade om samhället i och med att allt fler människor inspirerades av hans tankar och idéer. Exempelvis saker som att det är samhället som formar individen, alltså vår uppväxt, de personer vi möter och så vidare. Och inte så mycket biologi. Att därför så har ord en enorm betydelse, därför att om det är vi som formar, vad ska man säga, verkligheten, vår subjektiva bedömning, då är det så att de ord vi använder blir väldigt viktiga för hur andra människor tolkar och så vidare världen. Och att alla människor har rätt till sin sanning, att allting kan ifrågasättas och att det inte finns någon objektiv sanning i och med att allting är subjektivt, och att normer och värderingar därför på så sätt är nyckeln för att forma om samhället och få människor att tänka nytt. Det här är saker som har influerat framförallt vänsterrörelsen, och man kan se det väldigt tydligt idag om man kollar på den så kallade woke-rörelsen. En annan framstående filosof under 1900-talet, det är Alasdair MacIntyre, som inspirerades istället väldigt mycket av dygdetiken, framförallt Sokrates. Alasdair MacIntyres dygde då var istället rättvisa, ärlighet och mod. Och genom att skapa ett samhälle där man utvecklar just de sakerna fullt ut så kan vi enligt han då skapa ett bättre samhälle i framtiden. John Rawls har istället då inspirerats av Platon, Sokrates, Bentham och Mill. Och hävdar då att det är förnuft och rättvisa som ska vara ledstjärnor för att skapa ett bättre samhälle. Och på så sätt så kombinerar John Rawls både dygdetiken men också utilitarismen. Det vill säga det att man ska försöka maximera lyckan för så många som möjligt, men att det är de här sakerna som man ska använda för att nå det målet. John Rawls pratade också mycket om det han kallade för slöjan av okunnighet. Att för att fatta så kloka beslut som möjligt så ska man försöka sätta på sig en sån slöja av okunnighet. Och på så sätt blir man mer objektiv. Därför att då lägger man inga egna värderingar i olika beslut och så vidare. Men samtidigt så kan man ifrågasätta sig om det ens är möjligt överhuvudtaget. Peter Singer, en annan framstående filosof, han valde att förbättra utilitarismen genom att kombinera den med pliktetiken. Det vill säga det att man ska ha utilitarismen som grund, men man ska fortfarande ha vissa grundregler mer i likhet med pliktetiken, som exempelvis det här med att inte döga och inte ljuga. Och i och med att människor som sagt kanske inte alltid kan beräkna konsekvenserna av sina handlingar i förtid eller så ansåg Peter Singer på så sätt har löst utilitarismens största problem. För den vanligaste kritiken mot den traditionella utilitarismen som förespråkades av exempelvis Bentham och Mill är just att det är svårt att beräkna konsekvenserna av sina handlingar i förväg. Men i och med att Peter Singer kombinerar därför utilitarismen med pliktetiken så löser han faktiskt till viss del det problemet. Iris Marion Young, väldigt framstående filosof som pratar väldigt mycket om hur man ska skapa ett bättre samhälle genom att göra demokratin mer inkluderande. Enligt Iris Marion Young då så är det så att demokratin inte riktigt funkar. Ofta så tar en enskild elit makten, genomför sina egna beslut med eller utan väljarnas stöd. Att vissa grupper därför får väldigt liten makt eller kanske ingen makt alls, framförallt marginaliserade grupper.
Och att de partier som kan väljas ofta är för få, och dessutom så vet vi att i de flesta politiska val runt om i världen så har pengar en extremt stor betydelse. Man kan märka det särskilt i länder som USA, men även i andra delar av världen. Iris Maren Young inspirerades väldigt mycket av Kant, Rousseau och Montesquieu. Och sen så har vi Martha Nussbaum som hävdade då att staten bör bry sig mer om vad människor kan göra, vad de har förmåga till att göra, inte så mycket på att ta resurser hit och dit. Enligt Martha Nussbaum då så måste staten istället se till att de grundläggande förmågorna finns. Det vill säga det att kunna skaffa tak över huvudet, att kunna få mat, kläder, sjukvård och så vidare, det vi också skulle se som typ mänskliga rättigheter. Vilket enligt Martha Nussbaum då var väldigt nödvändigt för att se det som ett fullvärdigt mänskligt liv. Och har inspirerats väldigt mycket av exempelvis Aristoteles. Seyla Ben Habib kör mycket på det man kallar för kommunikativ etik. För att en diskussion ska kunna lyckas så hävdar då Ben Habib att det krävs idealiska omständigheter. Och därför så har Ben Habib listat upp en rad olika regler som man bör följa för att få till såna här då idealistiska omständigheter. Den första regeln är att alla varelser med förmåga att tala och handla ska kunna delta i samtalet. Andra regler, alla måste ha samma möjligheter att inleda och föra diskussionen vidare, samma möjligheter att göra påstånd och rekommendationer, samma möjligheter att ifrågasätta och förklara. Alla måste lyssna på varandras önskningar, alla rätt att uttrycka sina känslor och önskningar. Alla måste ta ansvar för de gemensamma beslut som fattas. Självklart måste man också lyssna på varandra, visa respekt, försöka förstå varandra så att det inte urartar i gräl. Och är de här kraven uppfyllda så anser Ben Habib att man har fått till en perfekt talsituation, en idealistisk sådan. Så under 1900-talet som sagt så kan man se att många olika filosofer bygger på det tidigare filosofer har sagt och gjort. Och att man ofta kombinerar olika för att på så sätt lösa olika typer av problem. Så jag hoppas nu att du har lärt dig lite mer om filosofin under 1900-talet och 2000-talet. Men jag hoppas också att du har tittat på mina tidigare föreläsningar så du har bättre koll på filosofin under antiken, medeltiden, renässansen, barocken, upplysningen, 1800-talet. Men är det så att du vill fortsätta sitta ner och diskutera filosofi under 1900-talet så skulle jag rekommendera de här frågorna. Vad visste du om filosofi under 1900-talet och 2000-talet sedan tidigare? Lärde du dig någonting nytt under den här föreläsningen och i så fall vad? Och vilken av de här filosoferna som jag tog upp tyckte du var bäst och varför? De källor jag använt för att göra den här föreläsningen och videon är framförallt då SOC:s bok Religion av Börje Ring och Ingrid Berlin, Filosofins historia av A.C. Grayling, Wikipedia filosofi, SOC:s bok Historia av Elisabeth Ivansson, Robert Sandberg och Mattias Turay, Iris Maren Young, Inclusion and Democracy, Peter Singer, Praktisk etik, Göran Kolstedt, Inledning till etiken, Seyla Ben Habib, Autonomi och gemenskap. Men det är så att du fortfarande undrar över någonting, du kan alltid lämna en kommentar och du kan alltid skicka ett mejl till mig. Ha det gott så länge. Hej!